Nu! Så ni vet, jag har chatten öppen, så bara avbryt mig om det är någonting ni undrar över. Ska vi bara starta upp lite grejer. Här kan vara en bra start. Kursmöt 1. Ja, det var vi redan. Jag räknar med att alla har minst installerat MariaDB och Workbench. Det är därifrån som vi tar det här nu. Och skapat någon form av användare. Så börjar vi med den här config-filen. Och sen så går vi vidare och skapar lite SQL-filer. Där vi skapar en databas och vi lägger till lite data. Och vi pillar på datan. Så att vi kommer i stort sett göra hela uppgift 2 i kursmoment 1 här. För att jag kommer inte använda samma databas som ni, utan ni kör ju på skolan och jag använder ett exempel istället. Docker kommer jag inte gå igenom då, utan det är lite överkurs för de som vill. För er som kommer läsa VLinux så kommer jag gå igenom Docker till hösten. Men det är ingen central del i den här kursen. Ja, jag behöver så bota upp lite grejer. Jag har ju inte räknat med att lägga tid på att fixa ljudet. Men det ska snabbt vara avklarat. My.cnf. Alla borde kunna göra så här. Man är DB och sen så användare. Det är då optionet minus U. DB alm. Och sen så någon form av lösenord. Och sen så komma hit så att man bara kan starta. Man är DB i alla fall. Den här DB alm, det är den användaren som vi skapade i installationsfasen här precis efter för att kontrollera att allt funkar. Lite frågor i chatten. Kommer du lägga upp genomgången på YouTube eller Canvas, gissar jag. Jag kommer lägga den på YouTube. Så fort den är färdig så skickar vi upp den här. Och är det någon server som ni ska koppla till Workbench? Ja, ni kopplar ju Workbench. Det är ju som en klient att använda mot er MariaDB-databas. Och just nu så är jag inne i terminalklienten. Så både den här terminalklienten och Workbench kopplas mot samma databas. Vi ska titta på det strax också. Att det är bara två olika sätt att nå databasen. Så framöver sen så kommer ni kunna använda kanske den ni känner för. Vissa lägen funkar bättre i terminalen. Vissa lägen så är det klart enklare att använda det här GUI:et och Workbench. Labbmiljö. Alla har varit inne och klickat och tittat. Och jag tänkte att vi börjar här. Just för, det står att det är tips, men kanske vill man göra detta ändå för att få det lite enklare längre fram. Och man slipper vissa problem kanske. Det är ju nytt för i år att vi använder MariaDB. Och just det här med den här config-filen löste vissa problem när vi körde med MySQL tidigare versioner av kursen. Så vi får se vad som händer med denna nu när jag är DB. En fråga i chatten. Lägger vi till den användaren i CNF-filen för att slippa skriva användaren och lösa det varje gång? Ja! För kollar vi vad som sägs här i, så är det då användaren och lösenord. Det gör att vi slipper ha den här optionen minus U och minus P. Och här ser vi att det är för Symbian och äldre VSL. Det är Linux och Windows. Behöver vi kanske ta bort hashtaggen för den här och säga vilken host du vill ha. Det är istället för optionet minus H som man kan sätta. Och så vidare. Den här delen kommer behövas sen när vi ska ladda in från Excel-filer massa data.
Så istället för att sätta denna också då när vi startar klienten, så räcker det med att vi gör det här då. Så slipper vi de bekymren sen. Så det är bra om alla ser till så att ni har denna på plats. Och så bra steg ett. Vi går att köra minus help. Så då går vi då jättelångt upp. Till början. Så är det framförallt de här två raderna. Och det ser lite olika ut beroende på om man sitter på Linux, på Mac eller på Windows eller vad det nu är. Och man gör det, kommer leta i alla de här, i den ordningen. Så jag sitter på Linux nu, så att här har vi en sökare då, etc.my.cnf. Där börjar jag leta. Finns den? Ja eller nej? Finns den inte? Ja, då hoppar vi vidare till den här. Och så vidare. Så bara den ligger på något av de här ställena så kommer den att läsas in. Fråga till. Om jag har installerat allt med for, command not found, vad gör jag då? Det, vi kan lösa det efter genomgången här, kanske. Det kan bero på så mycket så att det är svårt kanske att avsätta lite tid nu. Ja, det ska jag säga med mina genomgångar planerar jag att det, vi har 2 timmar. Jag kör så länge det behövs, sen stänger jag av inspelningen och sen så hänger vi kvar ändå tiden ut. Eller jag i alla fall, ni gör ju som ni vill. Om det är någon som har frågor eller om jag behöver upprepa någonting eller sådär. Så att vi nyttjar de här 2 timmarna i alla fall. Ja, som sagt. De här sökvägarna, någonstans i dem bör filen ligga. Och jag väljer att lägga min där. Tilltecknet, det står på hemmakatalogen i Unix-system. Följt av en dold fil, ser man på punkten här. Och sen så ska den heta my.cnf. Vi går om jag har någon sån till att börja med. .my.cnf. Nej, den fanns inte. Då skapar vi den här. Vi kan göra så. .my.cnf. Så, och här ska vi lägga till lite text. Jag väljer just nu hela exemplet här rakt av. Kopiera det och så klistrar jag in där. Nu har inte jag skapat någon ny användare än. Jag tänker skapa en användare som heter Maria, precis som i guiden, för att göra det lite enkelt. Kan vi göra lika i Mac som du gör? Ja, kolla MariaDB --help så ser du var någonstans den letar efter filen. Och så kollar du, finns den där eller inte? Finns den inte så kan du skapa den, och finns den så, ja. Redo nu ute. Men, steg ett då. Jag har lösenordet pass. Den användaren har jag. Då sparar jag. Och sen så kan jag då starta MariaDB. Som vanligt. Och om jag inte då använder, som jag gjorde innan, minus u och säger vilken användare, så kommer den läsa upp från den här filen och använda det som finns definierat i den då. Och hur går det att göra? Select user. Se till om texten är för liten så ökar jag storlek. Så kan vi se att det är en db-admin som används. Jag behöver inte skriva in varken användarnamn eller lösenord. Och det blir lite mer lätthanterligt. Coolt. Vi ska skapa en användare. Jag väljer, som jag nämnde, att skapa en som heter Maria. Så blir det precis enligt guiden. Och på tal om guiden så kan vi väl ta oss dit. Kom igång med SQL. Här var den gamla guiden. Där, version 2 ska jag. Det är de här första styckena, det är de som vi kommer att göra idag. Installation och bygga en databas. Det är det som tillhör det här
kursmötet. Fråga i chatten. Ska man alltid använda små bokstäver? Det står någonstans. Jag läste det. Just vad som gäller med stora och små. För tydlighetens skull, så att när vi skriver SQL-syntax så kan man använda stora. Men det förutsätter att man håller på med caps lock eller alenaskift. Och människan är ju lat av naturen, så jag kommer att köra på små SQL-syntax. Börjar man hålla på att blanda i tabellnamn och så här, så då kan man skjuta sig lite i foten, för att döper en tabell med kanske stor bokstav eller camel case eller hur du gör, så måste du göra det varje gång du använder den sen. Så jag hade nog föreslagit att kanske använda små bokstäver, och behöver ha två ord så har du underscore emellan när det är tabellnamn. Create user. Vi börjar med den här SQL-filen. Och vi startar workflows med. Hoppas jag. Ja, det är debadmin. Den här kan se lite olika ut beroende på hur man har strukturerat upp det. Vi har lite knappar här uppe som vi kan använda för att styra vad det är vi vill se för något. Men det här blir ju ganska bra. Jag hoppas storleken på texten ska vara tillräcklig för att alla ska se. Ni kan titta i guiden. Så jag kommer göra i stort sett samma sak som där. Fast byta lite innehåll och tabeller och så här. Create user. Mycket SQL-syntax är precis som man hade sagt i en mening. Det kommer ni märka också sen framöver. Maria at localhost. Localhost är ju din egna datorn. Så man kan inte komma in flygande via någon fjärråtkomst och logga in i den här databasen. Utan Maria måste finnas på lokalt på den här maskinen. Identify by, och så sätter vi ett lösenord. Jag väljer det supersäkra pass. In i Workbench så finns lite snabbkommandon som kan vara trevliga att lära sig. Och det är då framförallt, vad har de tagit vägen då? Där. Blixtarna som har det här. Om jag sätter muspekaren och kör Ctrl-Enter, då exekverar jag den query, den frågan där jag har med muspekare. Och det är då den här raden. Här nere kan vi se hur det gick. Vi ser om det är en grön bock, eller så får vi en gul varning, eller så får vi ett rött fel. Och här är en grön bock. Det betyder att allting har gått bra. Vi kan se ett meddelande. Oftast är det där man börjar om någonting går snett, så läser man meddelandet. Sen kanske man lyfter ut det och så gör man en googling på det, så garanterar jag att andra har haft samma fel. Om jag istället då kör Ctrl-Shift-Enter, eller Command-Shift tror jag om man sitter på Mac, så exekverar man hela filen eller något. Det står här om jag håller muspekaren över vad som händer. Men Ctrl-Enter, Ctrl-Shift-Enter, det är två snabbkommandon som är ganska trevliga att nöta in så att de sitter. Ja, nu har vi en användare, men än så länge så får ju inte den här Maria-användaren göra någonting. Vi är inloggade som med ett rotkonto, det här bb-admin, som redan har fått alla rättigheter. Och nu behöver vi ge det till Maria också så att hon kan, eller hon säger, den här användaren kan få skapa tabeller och databaser och så. Grant all, och sen så kommer ett ord som jag tycker är jättesvårt. Så jag väljer att använda IntelliSense och tabba. Privileges. Privileges, ja. On. Man kan skriva allting på en rad, man kan dela upp det. Och fördelen med att dela upp det på flera rader är att det blir mer läsbart och tydligare just vad som är var.
Och det kommer jag definitivt märka sen när jag har lite större SQL-frågor. För alla funktionerna, alla tabeller i alla databaser. Till vem då? Jo, till Maria at localhost. Och sen så lägger vi till med grant option här med. Det betyder att den här användaren kommer ha möjlighet att skapa nya användare sen och ge dem samma grants, samma rättigheter och privilegier som den här användaren. Jag sätter muspekaren där, sen trycker jag Ctrl Enter. Och så ser man igen att vi får en grön bok. Vi har då gett den här användaren rättigheterna. Och för att fixa lite till så väljer jag att editera den här my.cnf. Och så byter jag användare till Maria istället. Det var samma lösenord. Så då sparar jag bara. Och så kan vi köra MariaDB. Select user. Vi har Maria at localhost. Och så långt så väl. Det är enligt guiden. För att rensa skärmen, förresten, Ctrl L. Eller Command L blir väl på Mac. Eller kanske finns Ctrl där också. Ja, det är också sån här trevligt snabbkommando som gör att det går lite fortare. Så, det är någon som har micken på. Jag vet inte om personen vet om det. Men dubbelkolla gärna det så att det är ingen som säger något tokigt nu när vi spelar in. Grymt! Vi har en användare. Då behöver vi en databas. Kan vara trevligt. Vi jobbar med filer som vi sen läser in. Om vi vill så kan vi ju show databases. Det har vi innan. Men vi kan skriva SQL-kod här på kommandoraden. Lite mäckigare kanske. Lite svårare att editera det man kanske klistrar in eller så här. Så istället så kan vi då läsa in från en fil. Och jag såg att det var någon som missade den här vinkeln innan. Det är en så kallad redirect. Den skickar allting vi har på högersidan i detta fallet i pilens riktning. Rakt in i MariaDB då. Så vi skapar en fil i Workbench. Vi sparar den. Då kan vi här i skicka in den i databasen. Och det är ett trevligt sätt att jobba. Så det gör vi. Plus att det står så i guiden att vi ska göra det. Det är lika bra. Det är webbkurs och databas. Så är det då. Den är tom. Vad bra. Den här delen kan vi kalla för kanske Create User. Det blir ett ganska bra namn. Ctrl S. Det är webbkurser. Databas. Mi. Skola. Och här kan jag välja vad den ska heta. Den kanske heter då Create User. Jag behöver inte lägga till någon filändelse. Det gör den automatiskt. Jag trycker på spara. Och nu har vi den sparad i den här mappen. Mi-skolan. Coolt. Vi trycker på plusset. Så skapar vi en ny fil. För nu är det dags att skapa själva databasen. Jag sammanfattar guiden lite grann. Så vi börjar med drop. Drop är någonting som vi kastar. Någonting. Man kan köra drop på en databas, på en tabell. Och en användare också. Och tanken är att vi ska kunna köra alla våra SQL-filer i ordning. Och vi ska kunna köra dem om och igen. Just för att när ni testar massa saker sen, ni kommer jobba med lite lönerevision och siffror och beräkningar. Så vill man kanske kunna nollställa och på ett snabbt sätt testa en ny grej. Så det är viktigt att man har de här grejerna på plats och att man provar dem igen och mellanrum och köra filerna igen och igen. Det spelar ingen roll om ni skapar de här filerna i Workbench eller i er editor. Man kan skapa dem i terminalen med. Så
som jag skapade test.sql. Och så går jag in i Workbench och så tar jag öppna SQL-fil, så ligger den där. För att båda två jobbar mot samma mapp. Här står vi i skolan-mappen. Och här hämtar vi filerna från skolan-mappen. Och samma då, om jag är inne i en texteditor, så öppnar den också bara samma filer från samma mapp. Så att man attackerar den här mappen och filerna från tre håll, kan man säga. Men nu är det inte test vi ska vara med, utan skapa databas. Så det första vi vill göra, det är kanske att dumpa den här databasen, om den finns. Och här var också lite, såg jag prat i chatten innan idag, om att Workbench visar syntaxfel. Om man använder, vad det är, if not till sist, tror jag. Om någonting inte finns. Och anledningen är att de konstruktionerna fungerar i MariaDB, men inte i MySQL. Och Workbench är ju, ja, namnet avslöjar också, det är ju skrivet för MySQL. Så det kommer fungera ändå, men det visar kanske syntaxfel här i editorn. Min exempel ska handla om skogar. Och databasen kan få heta Forest. Och if exists, forests, så någonting. Vi kör den. Vi får inget fel, men vi får en varning. Koden kommer alltså fortsätta exekvera efter detta. Jag kommer kunna köra filen flera gånger. Om jag bara har tagit drop database forests, kör den, då får vi ett fel istället. För att den här databasen finns inte ens, då kan jag inte kasta den. Så vi kör if exists. Sen kan vi skapa den. Och det är som sa innan, det är lite som man hade sagt det. Skapa databasen och sen så ett namn. Create database if not exists. Och sen så kan man få ett namn. Och det borde då vara forests. Control enter. Vi får en grön bock här nere. Det betyder att vi har databasen. Vi kan hoppa hit. MariaDB. Show databases. Då kollar vi. Där har vi den. Forests. Perfekt. Vi kan alltså se att terminalklienten och Workbench jobbar mot samma databasserver som då ligger och snurrar i bakgrunden. En annan grej som man ofta glömmer, det är use. Vi måste tala om vilken databas vi vill använda. Kollar vi här så ser vi att det står namn. Use forests. Database changed. Och så ser vi att vi använder den databasen. Det är en förutsättning för att kunna skapa tabeller och liknande i vår databas. Ni kommer ha skolan här istället. Ja, så use forests, forests är en fördel av. Och tänk man behöver kanske ha högst upp i alla filerna sen, innan man börjar lägga till saker eller ta bort saker. Talar man att den här databasen ska man använda, och sen vill jag göra massa annat. För att kolla lite hur det ser ut, så finns det mycket låt som heter like bland annat. Den kommer ni få titta mer på. Lite wildcards kommer också visa mera snart. Control enter. Så får vi, det syns inte så mycket, men om vi kör här från istället. Plopp. Nu vill jag köra den här filen som heter, den heter ingenting, kan man spara till någon. Spara den och så döper den till create database. Create database. Coolt. Det kommer stå precis i guiden vad ni ska döpa alla filerna till. Och det är viktigt att ni gör det så att den som rättar sen vet var den ska leta. Jag tror också man kan köra det i webbtest. Och så säger den till om man har döpt dem rätt eller fel. Ja,
Hur kör vi den här filen? Den här vinkeln vi pratar om, en redirect. Vi är i samma mapp, då behöver vi inte skriva någon sökväg till filen, utan den ligger ju här i skolan-mappen. Och den heter Create Database. Kör den som den är, så kan vi se att utskriften påminner väldigt mycket om det vi får här nere i resultatet. Lägger vi på minus minus table, så ser det lite trevligare ut. Och det kan man också göra sen. Jag tror det står i guiden också, att det är så ni ska köra för att få lite snyggare utskrifter när ni testar i terminalen. Det blir rätt formatering och så här när vi har flera kolumner som är olika långa och så. Det blir bra med minus minus table. Coolt, vi har en databas. Det är en bra förutsättning. Vi behöver tabeller. Ny fil. Vi börjar med use. Kontroll enter. Ja, det är grönt. Vad bra. Och jag tänkte att vi ska lägga in 5 stycken regnskogar. Kom igen. Drop börjar vi med såklart. Drop table if exists. Kasta tabellen om den finns. Rainforests. Control enter. Vi får en varning. Koden kommer fortsätta exekvera. Och vi kan då skapa den. Create table. Rainforests. Rainforests. Coolt. Sen lite parentes. Den här syntaxen, den har ni i guiden. Svart på vitt, hur ni ska göra. Forest name. Det ska vara en kolumn. Tänk er databasen som ett Excel-ark. Där ni har en massa rutor, ni har kolumner. Och varje, eller sen lägger ni in rader med data då. Och det vi gör nu är att säga vilka kolumner som ska finnas. Så, det har det. Kolumner. Och ett namn på regnskogen behöver vi. Nu ska jag på stora bokstäver plötsligt. Jag väljer varchar. Det säger att det ska vara text, bokstäver. Och inte riktigt oändligt många, men ja, upp till och med kan man säga. Namnet får inte vara längre än 20 bokstäver. Säger vi. Nej, 40. Fördelen med just varchar 40 till exempel, det är att man kan lägga till namn som är från då 1 till 40 karaktärer långa. Nackdelen är att den för varje dag då automatiskt sparar i minnet då 40 ja, platser. Kan säga. Nu kommer inte det göra varken till eller från för det vi ska göra. Men om man tänker lite större sammanhang, där det handlar om tusentals eller miljontals så kanske man behöver tänka lite mer på vad man sätter för världen. Så. Men här blir skitbra med varchar 40. Kommatecken, sen tar vi nästa kolumn. Location vill jag ha. Och det får också vara en varchar. Fråga mig inte varför helt plötsligt bland det stora bokstäver här. Jag har ingen bra svar på det. Vi kör 40 där med. Sen så är det en aria på varje regnskog. Som svar på chatten så är det ja. Den här lägger jag upp på YouTube så fort den är färdig. En int kan det vara. Och jag tror alla är familjära med det här laget vi har en int är för något. Helt tal. Ja, men det blir bra så här. Sen. Primary key. Kan vi sätta. Det är en primärnyckel. Någonting som behöver vara unikt. I varje rad man lägger in. Det är ganska vanligt förekommande att man har ID som en primärnyckel. Och sen så har man den som auto-increment heter det. Att varje gång du lägger till en rad i din tabell så ökar det här ID:t med ett för varje gång. Och på så sätt så blir det då unikt. Ingen rad kan ha samma. Det är för att man måste kunna nå varje rad så att det får inte krocka på något sätt. Så jag säger att primärnyckeln, det kan vara forest name. Två av de här skogarna, de får inte heta likadant helt enkelt. Och det känns som det är ganska säkert att ha det som primärnyckel.
Men de kan ligga på samma ställe, de kan vara lika stora, det gör inget. Men två rader i samma tabell får inte heta likadant. Nu ser jag att jag har glömt någonting. Kan det vara parentes där? Ja, det var det. Kontroll-enter. Plopp. Vi ser här nere. Det blir grönt. Och vi kan se, ja, där är hela SQL-frågan. Inga rader blev påverkade. Ja, vad skönt. Coolt. Vi kan dubbelkolla här igen. Maria DB. Plopp. Use forests. Forest är då själva databasen. Och nu har vi skapat en tabell i databasen. Då kan vi använda show tables. Så kan vi se här. Tabeller i forests. Bring forests. Den är ju tom än så länge. Men vi har den. Och så länge skulle vi kanske vara glada. Vi sparar. Och så döper den här filen till create-table. Vi talar om vilken databas. Vi kastar denna tabell om den finns. Och sen skapar vi den. Det betyder att vi kan köra denna om och igen. Flera gånger om. Såvida vi har en databas då såklart. Annars så kommer den åka redan på rad 1. Ja, nästa steg då. Vi har en databas, vi har en tabell. Vi ska lägga in lite data i tabellen. Ny fil. Plus ett där. Och nu vet vi precis hur vi börjar i alla fall. Använd databasen Forests. Sen kan man, om man vill, antingen så droppar man hela tabellen. Men det gör vi ju här. Så att när vi har kört denna så kommer vi alltid ha en ny, fräsch, tom tabell. Så kan vi rensa en tabell. Delete from. Ser man då tar man bort alla raderna från en tabell. På det sättet så har jag då tömt den. Om man kör detta nu. Jag vet inte om ni kommer använda delete redan. Eller om det kommer senare. Men jag kan visa detta nu ändå. Så ser vi att det blir fel. Och så får vi något felkod. Och så står att man använder safe mode. Det står också hur man löser det. Vi går till preferences. Vi trycker på SQL editor. Och så kollar vi längst ner här. Och så avmarkerar vi den. Vi trycker på OK. Och sen startar vi om Workbench. Nu. Ja, nu har vi en databas. Nu har vi en databas. Nu kan vi köra. Okej, okay, så om det pajar att ni kan inte köra dit på grund av det här safe-köret. Så vet ni nu hur man stänger av det. Ja, när vi kommer hit så är tabellen tom för att vi har ju skapat en ny. Det gick lite fort, om då backar. När vi använder delete så det finns en säkerhetsspärr så att vi ska inte kunna göra det hur lättvindigt som helst. Edit, preferences, SQL editor. Det står också allt det här i felmeddelandet. Så står det med. Längst ner här så har vi save updates, reject, update och delete. Bara klicka ur den och sen så trycker man OK och sen så startar vi om hela Workbench. Då kommer det funka att göra update och delete och allt sådär vi behöver göra. Grymt. Ja, så vi behöver inte köra delete här. Rainforest kommer vara tom. Men nu vet ni i alla fall hur det ser ut. Insert into. Lägg till i. Kanske rak översättning. Jag vet inte. Och sen så ska vi då följa vilken tabell vi vill jobba med. Och det är ju då måste ha rätt. Så heter den Rainforest. Fråga i chatten. Varför skriver vi use forests i varje fil? Räcker inte med en gång.
Det är för att de här filerna ska kunna köras individuellt. Jag ska kunna köra till exempel den här CreateTable gång på gång på gång. Och då behöver jag då varje gång tala om, nu är det den här databasen jag ska använda innan vi går vidare. Kan vi sen skapa en ny fil? Hur det kan bli. Lägg till i ett tabellnamn, vilken tabell ska vi jobba med. Sen finns det två sätt att göra det här. Om man frågar chatten, försvinner innehållet i en tabell varje gång du kör filen create table? Ja, här dumpar jag hela tabellen med innehåll och allt. Rätt ner i soptunnan och sen skapar vi en ny. Det är därför man inte behöver, eller jag, någon i detta fallet att rensa tabellen i detta läget. För när vi kommer hit så har vi en ny tabell. Man kan slå ihop allting till en fil. Om man vill, då behöver man inte använda ljus varje gång, utan då har man flödet uppifrån och ner istället. Men på detta sättet så blir det mer uppdelat, man kan gå tillbaka och titta, man kan se filen create database innehåller ju förmodligen hur vi skapar databasen och inte massa annat. Så det blir lite enklare att hålla koll på vad som gör vad. Ja, det finns två sätt när vi kör insert into, eller framförallt två. Det ena är om vi ska lägga till alla kolumner, då kan vi köra values direkt. Men om vi inte ska ha det så kan man specificera vilka kolumner man vill lägga till i. Men för tydlighetens skull så öser vi på med de kolumnerna som vi vill jobba med. Och vi har ju bara tre faktiskt. Det är forest name och det är location och så var det area. Okej. Okay. Inte slut. Insert into tabellen. Vilka kolumner ska vi peta på? Och vilka värden ska vi då skicka in? Och här vet jag att i guiden så kommer det olika sätt också att använda values. Man kan köra en sån här insert into för varje rad man lägger in. Det är lite tråkigt kanske, speciellt om vi i förväg vet vilka rader. Vet flera rader, då kan vi ösa på alla på en gång. Så det första vi skriver här då, det är då forest name på den första raden. Och vi kan börja med Amazonskogen. Kommatecken. Nästa kolumn. Det är då, var finns den här någonstans? Ja, lite geografi. Den finns i Sydamerika. Och sen blir jag imponerad om någon på rakan vet hur stor den är. Den är 5,5 miljon kvadratkilometer. Och där har vi den jätteinten. Det här blir då första raden i vår tabell. Vi kan nöja oss där och exekvera den, så kommer vi bara lägga till den. Men för att spara lite tid så visar jag hur vi lägger till flera på en gång. Och det är då kommatecken efter. Och sen kör vi en ny rad, så att säga. Så jag öser på här med de fem som jag tänkte slänga in. Kongo, den finns i Afrika. Och den är 1, 7, 8, sen 4 nollor. Så har vi kvadratkilometer stor på den. Sen har vi en som heter Valdivia. Den finns i Sydamerika där med. Och den är 2, 4, 8, 1, 0 kvadratkilometer stor. Jag vet inte om det här klassas som någon slags allmänbildning. Daintree. Osäker på uttalet. Det är inte relevant här. Det finns i Australien. Och den är inte så stor. 2600. Och den sista heter Tongas. Och den finns i Nordamerika. Och den är 67 583 kvadratkilometer. Så.
Där kommer då resultera att det blir 5 nya rader i vår tabell. Jag klickar där uppe, sen kör jag Ctrl-Enter. Det blir grönt. Och vi kan då dubbelkolla och se hur det ser ut genom att kasta oss på en Select-sats. Select någonting från någonting. Select stjärna. Stjärna betyder allt. Ganska ofta så vill man använda Select stjärna. Det funkar bra. Select allting, eller välj allting från, och sen så vilken tabell. Och det är då Rainforest. Kör vi den här nu. Så får vi ett resultat. Jag hade velat minska ner den. Så. En tabell. Ni kan se likheten med ett Excel-ark. Vi har kolumnnamn. Sen så har vi 5 rader. Ni kan skita i den sista här som visar 0. Det är bara i Workbench för att man ska kunna lägga till egna här. Så de kan jag strunta i. Kör vi den här. Select stjärna from rainforests. Får vi samma sak här. Vi får tabellen. Snyggt och prydligt. Och det är då samma som att vi kör det härifrån. MariaDB. Insert. Heter inte det? Jag har inte svarat den här. SQL5. Det är webbkurser. Databas. I och skolan. Där har de. Jag löper den till insert. Plopp. Fråga i chatten. Primary key är namn. Markeras det på något sätt? Inte om man bara gör en vanlig select stjärna. Du kan säkert hämta ut primärnycklar på något sätt. Jag tycker att det låter som en Mikael-fråga. Den kan du ta på en torsdag morgon. Primärnycklar tror jag från nästa vecka kanske. Ni kommer börja använda dem. Så, insert. Kör den nu. Så tror jag faktiskt att vi kommer lägga till dubbelt så många. Ja, här fick ett exempel på primärnyckeln. Det gick inte. Duplicate entry Amazon. Vi har ju redan den. Och den var ju primärnyckel och det fick inte finnas 2 i samma. Så det sker sig. Då kanske vi får börja med att köra den här. Delete from rainforests. Så, då dumpar vi allt. Vi provar igen. Plopp. Här kan vi se att det inte är så snyggt. De är olika långa, våra celler, eller så kallar det. Till vår räddning så har vi då den här minus minus table. Snyggt och prydligt, även i terminalen. Insert. Nu har vi stenkoll på det. Låt säga att vi glömde någonting nu. I guiden så glöms det en kompetenskolumn, tror jag. Men jag kan säga att man har glömt vilken typ av regnskog det är. När jag googlade lite inför det här exemplet så fick jag lära mig att det finns tempererade och det finns tropiska regnskogar. Det måste vi såklart lägga till. Ny fil. Och use forests kan vi börja. Och så ska vi alterera i tabellens struktur. Fråga chatten. Så exekveras det 2 gånger i Workbench och i terminalen. Ja, det beror på hur man väljer att göra. Det är ju som den här rackan. Om jag exekverar den här, insert into, och lägger till de här 5 raderna. Då finns ju de i tabellen i databasen. Och det är samma tabell, samma databas som jag når här igen. Om jag tar use rainforest, eller use forest i detta fallet. Och om jag då försöker lägga till filer där igen så krockar det för att de finns redan där.
att jag gjorde det här, det var bara för att visa att vi kör filen, hur vi kan göra det i terminalen. För tanken är ju sen att vi ska kunna köra alla de här i terminalen. En efter. Så det är två olika sätt bara. Att göra samma sak. Fråga i chatten. Kan man göra så att MariaDB inte exitar när man klickar Ctrl-C? Ctrl-C, det rör inte riktigt MariaDB, utan det är ett kommando som avslutar en aktiv process. Så det är lite svårt att ta bort den. Oskönt, ja. Alterera tabellen ska göra. Vi ska lägga till en kolumn. Och ja, det är inte så mäckigt som man kan tro. Alterera tabell. Alter table. Och nu vet vi vad tabellen heter. Rainforest. Vad vill vi göra? Jo, vi lägger till en kolumn. Och skriver det. Add column. Vad ska den heta? Den får heta forest type. Och sen så behöver man ju sätta vad det ska vara för datatyp som ska husera i det här. Nu kör vi varsågod med små bostäder. 20 veckor. Man kan slänga på ett default-värde. Och det är det värdet som kommer läggas till om man inte manuellt lägger till ett eget då. Det är fult default. Och så kan man då säga vad man vill ha. Jag tycker att de flesta är säkert tropiska. Så vi kör det. Default tropical. Om jag bara försöker köra den här raden nu. Ctrl-Enter. Så gick det bara för det. Jag tror att den skulle krocka för att jag inte hade kört use forest. Ja, det är bara att leva och glad. Vi kollar hur det ser ut. Select stjärna från Rainforests. Nu ser det lite annorlunda ut. Vi har fått kolumnen Forest Type. Och alla har värdet Tropical. Vi satte det som default. Vi har inte satt något annat på dem. Så då ger vi dem default-värdet. Coolt, vi sparar den här filen. Som alla andra. Jag får hitta Alter. Alter table. Plopp. Men alla är ju inte tropiska här nu, så att vi behöver ju uppdatera värdet på den här rackaren här. Tongas. För det var en tempererad regnskog. Det är ju inte så mycket luftfuktighet kanske i Nordamerika. Södra Alaska tror jag den ligger här. Så då behöver vi uppdatera. Ny fil. Nu ska jag inte köra den här filen. Fråga, hur tar man bort en kolumn? Det borde vara med delete eller drop istället för add. Sen så behöver man inte använda de här delarna. Alter table rainforest. Vi provar. Klockan 5:05. Vi är inne. Jag gör ett snabbkommando för att kommentera. Ctrl-Shift-7. Och så surrar vi där. Alter table rainforest. Kör vi. Drop. Plopp. Och så kollar vi. Och den här försvinner. Fick vi lära oss det. Bra där, Ali. Inte göra så. Så, jag har den här. Coolt. Vi ska uppdatera värdet på en viss rad. Och här kommer det flera nya saker eller andra saker slängas in. Update. Nyckelordet.
Vilken tabell vill du uppdatera? Rain forests. Sätt. Vi ska sätta värdet någonstans där ett värde är något. Det kommer bli logiskt alldeles snart. Set forest type. Det var ju den vi ville ändra på den som fanns i Nordamerika. Vad ska den bli då? Jo, den var tempered. Och nu vill vi göra detta bara på den raden. Och då kommer det här where-nyckelordet in. Och den kommer ni använda flitigt. För oftast när man vill uppdatera tabeller eller håller på och grejer, så vill man ju kanske inte göra det på alla rader eller överallt, utan på specifika platser. Och då kan man använda where för att just plocka ut någonting som är unikt. Eller om man vill göra det på... I detta fallet så fanns det ju två regnskogar i Sydamerika. Så hade man kört location är lika med South America. Då hade ju på alla ställen där det här stämmer hade fått forest type i temper. Men det blir fel. Jag vill bara ha det i Nordamerika. Jag vet ju nu att det finns bara en. Så då kan man köra där location är Nordamerika. Namnet är ju unikt. Så mer korrekt hade vi kanske varit att göra sådär. Vi kör den. Det blev grönt. Vi kör en select. Stjärna från Rainforests. Och så kollar vi. Tongas har fått temper istället. Coolt. Vi har skapat användare, databas, tabell. Vi har lagt till en massa värden. Vi har altererat tabellen, själva strukturen. DDL tror jag förkortas, strukturen. Data Definition Language. Sen är det DML, Data... Någonting Language. Det är innehållet i tabellen i alla fall. Vi har lagt till och vi har ändrat och vi har uppdaterat. Så vi öser på med sista delen tror vi nästan, va? Fråga, vad betyder sista raden med null? Det pratade vi lite om innan. Ni kan skita det, strunta det i Workbench. Den ligger till det själv, så att den finns inte egentligen. Utan det är för att man ska kunna lägga till saker själv. Osäkert om det läggs till någonstans alls, eller om det bara är för sin skull. Det var för sin skull. Det går att göra en massa grejer med det här resultatet också. Men det är ingenting som vi behöver bry oss om. Och så tackar vi Chris. DML är Data Manipulation Language. Rätt ska vara rätt. Vi svarar nu. Kallar den för update. Alla andra heter ju table. Nästan. Ny fil. Jag kanske inte behövs den här ljusforest då. Kanske bara jag som är överkänslig med den. Vi kollar på en rad olika konstruktioner eller olika SQL-frågor som ni kommer att stöta på här i slutet av guiden. Vi kan börja med, eller delete har du redan kollat på. Och ofta så förknippar man den med det här where. Delen som ni såg alldeles nyss. Delete from rainforests. Och sen då where någonting. Forest name är lika med. Sådär till exempel. Annars så dumpar man ju allting. Men nu tar vi bort bara Amazon-raden. När vi hämtar ut data så kan man välja på otroligt många sätt vilken data man vill ha och också väldigt många sätt hur man vill ha den.
Och i guiden här så ska ni printa ut lite olika rapporter eller använda Select tillsammans med lite olika såna aggregerande funktioner för att få ut rapporter som ser ut så som det står i facit. Skapa rapporter. Så ska de se ut till exempel. Och så ska ni göra en massa olika grejer. Och jag tänkte visa de här order by, alias, ja, where har vi kikat på. Men man kan lägga till lite fler operatorer på where för att få fram andra resultat. Och då lösa många av de här delarna. Men vilka det är ska jag inte säga på rak arm, utan nu får ni lista ut själva. Fråga. Gör någon skillnad om man använder single quote eller double quotes, de där rackarna? Nej. Det kan finnas något läge. Men inte vad jag vet på rak arm. I vanliga fall spelar det roll just i programmering. Om man vill skicka med kanske singelfnuttar in i ett kommando eller i en sträng. Då behöver man ju baka in och då kan man inte använda samma. Utan en sån här till avslutar ju den här strängen. Så vill jag ha någonting annat innanför så kan jag använda då till exempel. Spara den frågan till Mikael. Han har säkert något bra svar på det. Okej. Okay. Select stjärna från Rainforests. Where? Ska jag tillhålla dem där arean är större än 200 000 kvadratkilometer. Det är egentligen som nästan vilket programmeringsspråk som helst. Ett större än tecken. Det är... Jo, alla har läst Python eller PHP eller JavaScript. Så alla borde känna till det. Där var jag inte större än 200 000. Kontroll, enter. Då kollar jag igenom alla de här och kastar bort de som inte stämmer in på den här delen då. Och det är den här så har många listat ut att vi kan använda större än, mindre än. Att det ska vara samma, lika med tecken. Skillnaden är väl att det blir så då. Eller 24, 8, ska vi se. Så. I vanliga fall så har vi flera likmedtecken att jämföra, eller sådär. Men här blir det som en tilldelning. Där har vi den, är samma som det där. Och då får vi den raden. Coolt. Vi snor den delen för den ska vi använda igen. Och sen så kommenterar vi bort lite. Så, snyggt och prydligt. Vi använder like innan. Like database lika med och sånt lite procenttecken och sånt. Men procenttecknarna är wildcard. Och kan kolla på lite olika sätt att använda dem. Just för att få ut det man vill. Forest, vi kan använda namnet. Like. Och sen så har vi kanske procent så. Då sägs det att där namnet är ungefär som ett wildcard, vad som helst. Fast det ska sluta på Z-O-N. Och då får vi då Amazon-skogen här. Det är den enda. Om vi vill ha alla som innehåller någonting. Då slänger vi på ett procenttecken på andra sidan ner bara. Alla som innehåller A i namnet. För då kan det komma vad som helst innan och vad som helst efter. Men det måste inte göra. Så att någonstans i ordet så ska det finnas ett litet A. Och det är då i alla fall 4 av 5. Och samma om vi har på det hållet. Så ska det vara, kan vi på något sätt få fram fler.
Ja, AZ. Nähä. Just det, börjar inte med det. Så. Något som börjar med AM och sen så kan du sluta på precis vad som helst. Det hade kanske varit bättre att använda location och sen Sydamerika. Där hade vi fått fler. Så. Okej. Okay. Tre olika sätt att använda det här wildcardet. Procenttecken. Det är också en del av uppgiften här sen. Vi kan sortera vårt resultat. Det kan vi kolla på hur vi gör. Select stjärna från Rainforests. Då tar vi bort where. Och kör på order by istället. Och här väljer vi vilken kolumn som den ska sortera på. Vi kan börja med Adrian. Vi tar också om vi vill sortera i stigande ordning eller i fallande ordning. Ascending eller descending. Ascending, ASC, det är då stigande ordning. Så. Då får vi resultatet sorterat. Ja, börja med minsta och så ökar det. Tvärtom heter då descending. Och då vänder den på det. Om vi istället sorterar på forest name så kör den då alfabetsordning. Descending, så börjar vi med V och så går vi ner till A. Och tvärtom då. Så kan vi sortera på olika kolumner beroende på vilket resultat vi vill ha. Det är olika såklart beroende på vad vi vill åstadkomma. Order by. Mm. Alias. För att få tabellen lite snyggare. Det kommer kanske vara lite mer nyttigt sen när vi har tryckt in det här i en JavaScript-applikation. Då kanske vi vill använda tabellnamnen i vår utskrift. Och då kan man jobba och fixa till dem lite snyggare redan i förväg. Så att de finns med i resultatet. Sök gärna från Rainforests. Nej, nu kan vi inte ha stjärnor. Vi får ju välja ut vilka kolumner vi vill ha. För att det är de vi vill döpa om. Det är inte så snyggt kanske att presentera forest underline name. Så då kör vi forest name as. Och då får vi ett alias. Vi kan sätta ett alias på den här. Vi kör bara name då. Jag behöver inte ha quotesen runt här. Men det blir tydligare. Vad som är aliaset. Plus att vill jag ha ett mellanslag i till exempel så måste jag ha det. Kommatecken. Jag vill ändra på flera kolumner. Och jag vill hämta flera kolumner. Jag vill hämta location. Men jag vill hämta det som location med stort L. Vi kör det. Jag vill också ha aria. S. Och här vill jag använda lite parenteser och sånt. Då lika bra att jag slänger på quotes. Aria och sen kvadratkilometer. Tvåan ska vara så här uppe. Men det vet jag inte ens om det går att lösa härifrån. Aria och sen så har vi, vad är det mer? Forest type. Forest type as ja, type för den heter. Så, vi har då döpt om alla kolumnan i resultatet enbart. Name, location, kvadratkilometer, type. Framförallt kanske det blir snyggare här. Vi snor hela den här. Kopiera. MariaDB. Och sen heter den Forest, heter man. Och så klickar vi in den. Så blir det snyggare tabell. Och tänk man då jobba med den så kanske man vill använda kolumnnamnen ja, direkt. Alias.
Det finns lite inbyggda funktioner också. Jag ska inte gå igenom alla, utan jag tänkte bara visa någon. Så att ni har sett det och ni vet att det finns. Om vi vill ha totala area för alla skogar. Select. Så finns det något som heter Zoom. Ni kan aldrig gissa vad den gör. Rainforests. Sådär. Select Zoom Area from Rainforest. Då får vi en total. Den har alltså summerat alla talen i kolumnen Area. Och då vet vi att det är 2, 3, 4, 5, 6, 7,5 miljon kvadratkilometer ungefär. Regnskog är det på de här topp 5 största. Ja, nu vet man det så att säga. Men det här är ett ypperligt tillfälle att slänga på det här aliaset. Så kanske. Total area. Så det blir lite mer logiskt vad det är som händer. Man kan såklart även hämta ut resten som vanligt. Om man vill. Men här ser jag att det blev, vi får ju inte alla forest name. Utan då är det grupperat. På summan här. Och det är lite trixigt och klurigt, men det ska jag lämna över till er faktiskt. Kommer det nu eller kommer det nästa, tror vi? Uppdatera världen. Ni summerar lite. Ja, det är nog nästa. Då ska vi inte bråka mer med det nu. Men istället för zoom så kan man ta ett average. Man kan ta minsta värdet, man kan ta högsta värdet, min och max. Och så här. Aggregerade funktioner. Nu då. Så för att kunna nollställa allting och köra om och igen så skapar vi en fil som tar hand om alla. Det är som one rim to rule them all. Den här filen kan vi strunta i. Det är de andra vi vill ha. Vi vill skapa databas, tabell, lägga in data. Vi vill ändra tabellen och så vill vi uppdatera tabellen. Så att allting är snyggt och prydligt och nollställt så att säga. Vi kan börja med att ta bort lite sådana här. Annars får vi massa utskrifter överallt. Updatable. Men den kan få vara kvar. Då ska vi köra de här. Create database, table, insert, alt table och update table. En efter en. Så då behöver vi en ny fil. I SQL och i Unix-system och lite överallt så kan man göra något som kallas för source. Man läser in en fil. Ofta så handlar det kanske om config-fil i ett Unix-system där man läser in data som en viss användare ska använda. Vi kan göra samma sak här. Vi läser in en fil ifrån en fil. Och det är inte svårare än att skriva source. Så det första vi vill göra är att skapa databasen, eller köra den filen. Den heter ju createDatabase.sql. Vad vill vi göra sen? Jo, sen vill vi ju använda vår nyskapade databas. Ja, jag tycker visst att den kan vara där. Vi provar. Vi kanske är ett sånt där MariaDB MySQL-syntax-fel. Sen är det bara sourca så det står härliga till. Så får vi se om det pajar eller om det går vägen. CreateTable.sql. Kan det vara att den vill ha något sånt här? Nej. Vi provar. Vad heter nästa? Create table. Den heter insert.sql. Source alter table.sql.
Sen har vi source update table.sql. Sen kan vi börja med att hämta ut allting. Så vi stjärna från rain forest. Eller jo, vi ska spara den. Den får heta reset. Spännande med de här. Vi tar bort den här. Nu gjorde vi den i slutet. Ska vi se om det funkar att köra den här? Mycket spännande. Exit. MariaDB. Pil. Och den kommer automatiskt läsa in användare. Den hette inte insert, den hette reset. Unknown database forest. Då fick vi fel. Det började ju ganska bra i alla fall. Inte där va? Use forests. Jag har skrivit fel någonstans. Där, kanske. Forests. Kolla. Vi tackar Ali som hittade det så snabbt. Nu kan vi köra reset. Sen kan jag lägga till, jag kan skapa nya filer och jag kan förstöra det här om jag vill. Men hamnar jag i kläm så kör man bara en reset. Och då nåstas allt och vi får tillbaka de värdena som vi vill ha. Och där slutar den här. Återställ databasen, del 1. Så innan vi avslutar så frågar vi om det är någon som har någon fråga på det vi har gått igenom. Så ger vi några sekunder. Sen stänger vi av inspelningen. Och så hänger vi kvar här till klockan 3. Jag missat något. Nej. Coolt. Vi stänger av inspelningen. Och ja, jag hoppas alla har kommit igång. Vi ser hela till er som bara tittar på filmen. Aj, aj.